Så jag vidare till där rummet som allt händer. Där har vi Julbentelund och den ett ständigt leende på läpparna, juggen. Här har vi. Tjena, Jöps. Du vill du lära tillbaka den jävla kameran. Nu är Lund igång igen. Gud, filmar oss hela tiden. Vi är med på varje grej. Ja, ja. Jaha. Det är din videoblogg. Så det är inte så konstigt att du är med då. Nej, jag säger ju det. Ja. Varför är det inte du som filmar oss alla? Ja, det är en annan fråga. Kom igen då, Leeds! Målvakt. Ah, ditt jävla sopa till människa. Nu är kameran på, för du tänker på vad du säger. Ja, förlåt. Nej, det var inte så farligt. Nej, kan du inte börja snacka om folk som anmål och grejer? Ja. Det gör jag aldrig. Nej, där... Robin? Ja? Är du lika bra som vanligt på det här? Håller en hög nivå. Hög och jämn. Hög och jämn nivå? Ja. Vem är din partner idag? Jag och Selakovic. Oj, oj, oj. Obesegrade i tre decennier. Ja, då kan vi säga då har du... Din polare har du helt enkelt lagt åt sidan idag, eller? Han ville kolla på fotboll och sånt. Ja, men han är i och för sig väldigt bra när de är två. Domaren. Han måste ju säga, han är jättebra i par. Det är då hans styrke kommer till. Exakt. Lagarbete. Ja. Han är ju ganska så, han är inte så bra själv. Nej, om man säger. Nej, men han har väldigt mycket otur, Tobbe, när han spelar FIFA med sina gubbar och sånt. Ja. Många konstiga passningar. Ja, som inte han har bestämt över. Ja, det... Har jag hört förut? Ja. Dahlin? Du verkar vara i det förlorade gänget, eller? Nej, Stora har gjort nu och de är... Snart är de... Jätteutkastet, det är jag känd för. Men har vi... Nej. Och så? Glömde det. Så här det ser ut på hotellrummen som ni har sett. Jalle och Stiller sitter och läser sina böcker och iPads. Dyre dator och Skypar. Jakob var däckad. Så vi ska fortsätta våran vandring.